Hallå där! Varmt välkommen till ett nytt avsnitt ifrån Anders förråd. Ja, idag så ska vi faktiskt inte fixa och trixa med någonting. Utan det blir ett avsnitt med lite gött och blandat här. Jag har lite sådana här små grejer som jag hade tänkt att liksom kanske lägga in i avsnitten. Men jag har inte känt att det har passat på teman som har varit på klippen. Så att tänkte jag, då kör vi lite sådana här små godbitar här i ett eget avsnitt. Och det vi bland annat ska göra idag, jag har fått en present här faktiskt skickat till mig ifrån Ove. Så den ska vi ta och titta lite närmare på. Vi ska prata lite kring tändstift och vad som är lätt att glömma. Och här följer jag själv i fällan, så att ja, lite gärna kring det. Vi ska följa upp lite gärna på ultraljustvätten. Och också hur man kan göra för att kontrollera att ens ultraljustvätt faktiskt är effektiv och fungerar med hjälp av lite folie. Och sen också historien bakom det här med hur jag fick reda på munstyckena till de här plastförgasarna. Och hur att man ska byta ut till ett nytt munstycke för att inte få de nya Briggs-motorerna att jaga. Det fick jag lite återkoppling på att man önskade höra den historien bakom jag fick reda på det här. Så att ja, idag blir det lite smått och gott. Vi tar och börjar titta lite gärna på presenten som jag har fått skicka till mig här. För ett tag sedan så fick jag ett mejl ifrån Ove där han skrev till mig att han hade lite verktyg och även lite kvällslektyr här som han trodde skulle kunna passa mig. Och ett par dagar senare så damp paketet ner här till mig. Och paket, det är ju absolut ingenting som jag förväntar mig att få. Men jag är jätteglad när det kommer såna här fina grejer och där man tror att saker ska kunna passa till förrådet. Jag är jättetacksam över sådant, verkligen. Och väldigt ödmjuk inför de sakerna som jag får. Och om vi börjar med verktygen här. Så det första, det här är en pump för att kontrollera att förgaser bland annat håller tätt. Jag har ju nämnt om en sån här tidigare när vi har kontrollerat om förgasen håller tätt. Och jag har ju alltid kört med mun mot mun-metoden på dem. Men här kan man verkligen se då att man pumpar upp trycket i den. Och sen så ser man då om mätaren ligger fast under en stund. Och då vet man att förgasaren håller tätt. En sån här har jag inte, så det här kommer att komma verkligen till användning. Den här är lite speciell. Det kan man tro att det bara är en vanlig insektsnyckel egentligen. Men den har två stycken små streck igenom här. Och den här är faktiskt ett Briggs originalverktyg. Och den är till för att justera regulatorn. Eller rättare sagt, där regulatorfjädern sitter fast för att spänna på spänsten så att man ger regulatorfjädern antingen mer hastighet genom att spänna eller mindre genom att slacka på den. Och den har två ändar här för att framförallt på de stående, om vi tänker oss på femhästan till exempel när vi gjorde ordning JB500, så är det ju ganska så krångligt där under tanken. Då har man den här längre varianten för att kunna komma in och justera och böja med. Så den här, absolut, den kommer vi att ha nytta av. Samma sak här. En tändstiftshylsa, 19 mm, det är kanon. Det sitter ju på många av Briggs sidventilare till exempel. Och en nyckel till detta. Men låt oss titta också lite gärna här på kvällslektyren här. Ja, nu borde vi egentligen ha på oss de vita handskarna när vi ska röra vid de här pergamentspapperna. För det här, det är verkligen fina grejer det här. Detta är alltså papper, man säger, eller dokument, information till auktoriserade verkstäder ifrån Briggs och Stratton. På alla möjliga grejer. Allt ifrån tändsystem till uppdateringar och ja, hur mycket intressanta grejer här som helst. Sprängskisser och ja, det här är ju underbara grejer alltså. Såna här hela sprängskisser här på, och här har vi en 0,92, det här är ju en 3,5 hästare till exempel. Ja, det här är jätteintressant att läsa och jag hittade, jag har inte gått igenom allt det här än, men det kommer jag att lägga mig på kvällarna och läsa. Jag hittade två grejer här specifikt som vi ska ta och titta lite närmare på.
är det den första godbiten som jag hittade. Och detta är då i januari 1992 från Briggs till Greif motor. Och det berör tändsystemet och fokus på magnetron eller den brytarlösa tändspolen. Jag tycker texten här, den är för skön alltså. Står här då. Tändsystem med magnetron har Briggs utnyttjat sedan ungefär augusti 1982. Under de senaste 8 åren har detta system modifierats ett antal gånger och vi anser att det är ett mycket tillförlitligt system än idag. Ja, det kan ju jag bara skriva under på även här nu 2023 va. Det är grymt de här tändspolarna. Men vi fortsätter att ha ett antal garantireparationer av magnetron tändspole. Vi tror, och det här är viktigt, vi tror att många byten av tändspolar vid motorreparationer görs när det verkliga felet istället är tändstiftet, jordkabeln, säkerhetsbrytaren, tändningsbrytaren och så vidare. Och det här kan jag också bara skriva under på. Dels när jag läser på nätet i olika forum och annat att när man inte har gnista då dyker man direkt på tändspolen. Och därför så ska vi göra ett separat avsnitt om just det här med gnista och vad man ska kontrollera om det är så att man inte har gnista på sin maskin. Och här fanns också ett litet schema här. Jag ska ta och fixa till det sen och lägga ut här på någon bild på något sätt så vi kan alla ta del av den här tillsammans. Men som sagt, det kommer ett avsnitt här när det gäller gnista framåt och vad man ska kontrollera. Här kommer den andra pärlan som jag hittade så där direkt. Och detta är från januari 1986. Då var jag 5,5 år gammal. Och detta rör då blyfri bensin. Briggs & Stratton rekommenderar användandet av blyfri bensin. Detta gäller för samtliga motorer mellan 2-18 hästkrafter. Vid användning av blyfri bensin får man mindre förbränningsavlagringar och längre livslängd på ventiler. Här kommer det goda i kråksången längst ner här. Bensin är numera färskvara och man bör ej använda bensin som förvaras i dunk i mer än 30 dagar. Och detta hade man då liksom diskussion om redan 1986. Och det är klart att bensinen på den här tiden, den var ju betydligt bättre än det här möget som vi tankar med idag med E10 och så med massa inblandning av etanol och annat bös. Så att ja, det är ju därför som jag förespråkar alkylat, absolut. Men redan här 1986 så hade man koll på att bensin, det var en färskvara. Dagens andra grej, det berör tändstift. Dels det här tändstiftet specifikt, men också tändstift och kontroll generellt. Och det var som så att i samband med att Göran var här och lämnade av dels cylinderklipparen, Suffolken, men även motorsågen, det här monstret, den här omlighten, så hade han också med en klippo. Det var en granne eller vän till honom. Det var en klippo med en Honda GCV 135 på. Och felbeskrivningen det var att maskinen den spottar och fräser liksom. Misständer och går allmänt dåligt. Och Göran har lite koll på detta. Det märkte jag för han hade plockat ner förgasaren och gjort rent med sticker och liksom allt enligt konstens alla regler. Och fixat nya packningar och sådär vid insuget så allt såg fräscht ut. Vi startade upp maskinen och han sa att trots detta så går maskinen bara med viss alltså läge på choken. Hyfsat okej, men ändå så misstände den och fräste då. Så jag frågade, är tändstiftet bytt? Ja, så gör han. Det har, de tidigare ägarna har bytt det då. Ja, okej. Okay. Då checkar man ju den liksom. Så att jag tänkte att jag får plocka ner allting igen och köra jultutvätten. Så jag plockade ner förgasaren, gjorde rent den, körde med stickor och allting och körde den flera gånger i tvätten. Jag kollade över insugspackningarna. Nej, allt såg fint ut. Och startade upp maskinen. Nej, den gick ju lika dåligt igen. Den spottade och fräste. Jag tänkte, ja okej, vad är det nu då? Så jag tog loss ventilkåpan. Justerade in ventilspelet då. För jag tänkte att det kanske ligger lite utanför spel då. Satte tillbaka igen. Startade upp maskinen. Nej, den gick ju rötigt igen alltså. Jag tänkte, vad tjuven ser det nu då? Så jag började klia mig på potatisen och så tänkte jag, jag kanske ska ta och kolla till tändstiftet ändå liksom.
Så att ja, det var ändå bytt va. Men okej, okay, vi kanske ska ta och kolla till det ändå. Så att jag böjde mig fram lite grann och tittade på stiftet liksom. Ja, när maskinen egentligen var igång för att se hur ser det ut egentligen då. Och ja, låt oss ta och kolla lite närmare på stiftet här. Ja, vid den första anblick så här på porslinet så ser det ju fint ut. Här är ju Husqvarnas logga och här står andra texter och så på den. Så att det ser ju fräscht ut så här när tändaren satt på här och liksom maskinen den spottade och fräste. Men jag tänkte, vi kollar till det ändå. Så att jag tog loss stiftet och ja, jag blev mäkta förvånad. Det första, det var ju det att om man kollar här, jag hoppas att man kan fånga det, men det är i princip inget avstånd där inne över huvudtaget. Och den är också väldigt, väldigt snedbränd här på elektroden. Så att jag tog fram ett Briggs, samma då, med, för toppventilare, artikelnummer 992-300 och smackar dit. Och maskinen, den gick perfekt. Inte en misstänning, ingenting, inte en spott, inte en fräs. Det gick hur fint som helst efter att tändstiftet var bytt. Så att, ja, summan av kardemumman här egentligen, det är det att dels så gick jag i fällan själv, men också det att det är lätt att glömma. Men har man en motor eller att maskinen, den stannar av, den misständer eller på något sätt inte beter sig så som man är van vid att den gör. Kontrollera alltid tändstiftet först innan man gräver djupare. För många gånger så är det faktiskt tändstiftet som strular och man ser inte skogen för alla träden. Och det gjorde inte jag här heller. Det var ju bytt, sa ju ägaren till Göran. Och ja, det såna här grejer kan vara lätt att missa. Så att ja, har man bekymmer, man ska alltid kontrollera tändstiftet först. I ett tidigare avsnitt så gick vi in och tittade lite grann på den här ultraljudstvätten som jag har införskaffat. Och jag nämnde ju det att jag hade kört med massa olika medel. Allt ifrån ja, spolarvätska till liksom T-sprit och sådana grejer. Och att jag egentligen inte märkte någon större skillnad på de här olika medlen. Och heller inte om de är tvättade i varmt eller kallt vatten. Och då fick jag en kommentar kring att jag skulle testa att köra i kallt vatten och utan medel framåt. Och det har jag faktiskt gjort. Jag har också fått massa andra bra tips kring att man ska ha citronsyra i och grejer. Jag ska faktiskt testa lite sådana här naturmedel här på sikt. Det tycker jag verkar lite spännande. Men jag har ju kört i princip, om man säger, förgasare, munstycken, plastdetaljer, andra typer av motorkomponenter. Och ja, jag fattar ju att det här inte är någon generell sanning. Men jag har inte märkt någon skillnad. Eller att de skulle vara mindre rena när jag har kört dem i kallt vatten bara utan någon som helst tillsats. Och jag fattar ju det att om man har smutsiga motorkomponenter med massa fett på och sånt att det tar ju inte vattnet bort. Men jag gör ju alltid rent mina grejer lite grann med bromsrengöring eller förgasarspray innan jag lägger ner det här. För jag vill inte ha det här att det här ska vara för geggigt och smutsigt här i, va. Så att för de grejerna som jag använder den till så funkar det kanon med kallt vatten bara och ja, ingen tillsats. Men jag ska testa med lite sådana här husmorstips som citron och annat absolut framöver. Och sen är det också så att vattnet här märker jag, det blir ganska varmt när den här går en 20-25 minuter. Så kan man känna liksom när den är färdig att vattnet har en temperatur så att ja. Det blir varmt automatiskt här i när grejerna står och tvättas. Och en annan grej också som faktiskt en kollega till mig nämnde. Han är utbildad kemiingenjör och har jobbat mycket inom ja, både läkemedelsföretag och annat. Han sa det att på de företagen som han hade varit så kunde det finnas ultraljudstvättar
ja, som liksom lät, och det märktes som att de gjorde rent, men att de inte var så effektiva eller fungerade så som de skulle. Och det är tydligen så att de här grejerna som sitter här och fladdrar, om man säger så, och får vattnet i rörelse, ja, det kan låta och susa om dem, men att det fortfarande inte fungerar. Och han nämnde det att ett sätt att kontrollera att ens ultraljudstvätt faktiskt fungerar, det är att ta vanlig folie, och så ska man köra folien i tvätten här, och då ska man få små små hål tydligen i folien om tvätten är effektiv och fungerar som den ska. Så det tänkte jag faktiskt att vi ska ta och testa här. Så jag har bara satt på den här, på det här sänket här med en liten T-sil. Så att jag tar och slänger ner den här. Lägger ner hela det här köret så. Och så fäster jag den här på kanten. Och sen tar jag och sätter på den här på en halvtimme 40 minuter. Och så ska vi se sen hur resultatet blir. Ja, det har gått ungefär 5 minuter. Jag satt faktiskt här och tittade lite grann. Och jag tänkte att jag ska kika här. Det här är bara efter 5 minuter. Så jag tänkte att vi kör lite en halvlek här bara för att... Kanske inte finns något kvar av det här pappret sen när det har gått en halvtimme. Men jag hoppas att kameran kan fånga det här. Men ja, den är ju helt perforerad, den här plåten här. Eller den här, det här foliet. Så att jag tar och fortsätter ungefär en, ja, en 20 minuter till. Så får vi se om det finns något, någon folie kvar överhuvudtaget här och fiska upp sen. Ska vi se, då har jag varit inne här en halvtimme totalt och ja, jag vet inte vad man ska säga. Det var inte mycket kvar av den här, den är ju fullständigt pepprad i småbitar. Det här är ju som varit en haj och krubbat av den här om man jämför med den här biten som var här från början. Så att ja, det här tipset från min kollega, det är absolut, det funkar. Det här kan man prova på sin ultraljudstvätt och se om den är effektiv. Och han nämnde det att på ställena där hade de tvättat och tvättat och tvättat då, va? Och det hade inte hänt någonting, och då är de ju trasiga trots att de låter och brölar. Så att ja, det här var ett smart tips för att se om ens maskin fungerar och är effektiv. Och till sist, liten historia här kring det här med munstyckena till de nya EX-motorerna. I ett tidigare klipp så plockade vi ner och gjorde ordning förgasaren på en Klippo Komet ifrån 2019 som hade den nya EX-motorn på sig. Och jag nämnde i det klippet att om man upplever att sin motor gungar väldigt mycket i varven, så tipsade jag där om att man skulle uppgradera till ett nytt ny sån här insats med artikelnummer 596524. Och jag nämnde också där att jag hade fått det här tipset av en kontakt på Briggs & Stratton och frågade om det fanns lite intresse för att höra hur den historien var. Och det har jag fått. Det fanns intresse för att höra den, och jag ska fatta mig så ganska så kort. Men det var som så, detta var kanske 2014-2015. Här i området där jag bor så hade man behov av att köpa in en ny gräsklippare. Man hade en Klippo Komet med en Briggs 750 DOV-motor på. Och den har vi också bland annat fixat till drivningen på här. Den var försökskanin på kanalen här i början. Och jag fick uppdraget att kolla upp det här med gräsklipparen. Jag gick till en auktoriserad handlare och fick då tips om att köpa, för man ville ha en maskin med elstart. En Stiga Multiclip 50 var det, med en EX-motor på med elstart. Ja, kanon tänkte jag. Den passar väl våra ytor här. Jag nämnde ju ungefär vad vi hade för storlek på ytorna här då. Den rekommenderade de då. Kanon. Jag tog hem maskinen här och vi började klippa med den. Och den gungar ju något så kopiöst i varven. Alltså det var löjligt vad den gungade. Och jag kände ju direkt. Och det här var liksom precis det som jag hade börjat att lära mig. Lite grann kring det här med hur olika blandningar och sånt ger effekt på motorgången då. Och vad det är för symptom. Men jag kände direkt att det här stämmer inte. Jag jämförde ju med den andra Klippon som gick som en klocka. Hur jämnt och fint som helst.
Så jag tog tillbaka maskinen till butiken och sa att det är någonting som inte stämmer med den här maskinen. Den ska inte gå så här. Nähä, okej. Tittade de på mig nästan som att jag var lite dum liksom. Vi tar in maskinen och tittar på den. Den är ju helt ny liksom. Ja. Ja, nej, men jag lämnar över den där över dagen och kom tillbaka. Ja, vi har tittat på maskinen och vi hittar inget fel på den. Den har stått här på utsidan och gått i 45 minuter. Ja, okej. Okay. Ja, alltså maskinen går, så ja, det är ju inte det att den inte går, men den går dåligt. Liksom. Det var ju det jag lämnade in här för, inte att den inte går. Jag kände bara att det här stämmer inte. Men jag fick ju svar att nej, men det ska vara så på den här modellen. Och jag kände att det är något här som inte stämmer. Liksom. Så jag sökte och kom fram till att okej, det måste vara att bränsleblandningen är för mager. Så att det jag gjorde, det var faktiskt att jag tryckte på tjåkspjället. Det är ju automatkjåk på de här maskinerna, vissa av dem. Och i ett visst läge då när jag tryckte på automatkjåken så jämnade ju blandningen till sig då och maskinerna gick ju i stort sett perfekt. Ja, kanon. Så jag började faktiskt att modda lite gärna själv. Jag köpte små borr faktiskt, typ 0,4-0,5 mm. Och så filade jag upp de här små munstyckena då. Jag köpte några extra så att jag hade. Och jag fick väl maskinen att gå okej. Men alltså, gör man minsta lilla för stort så går maskinen för fett. Så jag tänkte att det måste ju finnas något munstycke där det här är rätt från början. Så jag skickade ut en massa olika mejl till olika återförsäljare från norr till söder. Och fick väl ja, sådär återkoppling. Men det var någon firma som ändå högg på detta och svarade. Och jag svarade tillbaka och jag skickade också en film på liksom, när jag stängde tjåkspjället då. Man såg att maskinen jämnade ut varven. Och jag sa att det måste ju vara någonting som är galet liksom, med munstyckena. Ja, och han sa att ja, jag har skickat frågan vidare så du kommer nog att få ett samtal av någon här. Och detta var ju efter flera mejlkonversationer fram och tillbaka. Och efter ett tag, ja, jag hade nästan släppt det här då, så fick jag ett samtal. Jag kommer inte ihåg vad herren hette, men ja, någonting. Och så jag arbetar för Briggs & Stratton i Sverige då. Ja, okej, gärna, ja, tjenare. Och så sa han bara, ja, byt till munstycke 596-524. Jag hör att du har lite problem här med din maskin. Ja, och jag förklarar ju då, amatör som jag var då liksom, och kände att nej, men det här stämmer ju inte liksom. Och så går jag emot och börjar då liksom gnaga på Briggs här då. Ja, nej, men byt till 596-524 så ska du se att du får en bättre gång än. Ja, okej. Okay. Ja, tack så mycket. Väldigt kort samtal och liksom sådär. Men han nämnde faktiskt också att de är snålställda då just i staterna. Och att det är därför som de gungar så här i varven. Men jag fick tipset att byta. Så att det gjorde jag. Jag beställde hem det nya munstycket och maskinen. En Stiga. Den här gråa som vi också har haft inne här. Och fixat lite gärna med emellanåt som en försökskanin. Bytte munstycke på den och ja, den gick ju i stort sett kanon efter det. Det är fortfarande lite gungande igång på den, men det är ju 100 gånger bättre än vad det har varit. Och efter detta så varje gång som en maskin gungar upp och ner i varven på EX-motorer så byter jag alltid till det här munstycket. Så det är faktiskt historien bakom hur jag fick reda på hur man skulle byta det här. För det här står heller inte i, om man går in på sprängskissen så står det ingenting om just den här, det här artikelnumret faktiskt. Så att ja, vad den här egentligen tillhör, det är en gåta. Jag har bara lärt mig att till det här, det ska man byta och då blir det bra. Så att ja, lite kul tyckte jag ändå att det var att en liten amatör från Göteborg började att gnaga här på liksom, återförsäljare och Briggs för att man till slut fick ett samtal. Ibland så gäller det inte att ge sig. Sådär, men det var de punkter som jag hade tänkt att gå igenom här idag.
ett litet annorlunda avsnitt kan man säga ifrån kanalen, där vi i normala fallet är väldigt faktabaserade och alltid har någonting att fixa med. Så att en fråga faktiskt, är det här ett upplägg som är intressant att få någon gång emellanåt, där jag kanske väver in lite olika grejer så här, tankar och idéer som jag får, eller andra erfarenheter, ja, när jag går här och förlurar på min egen kammare, eller som jag får ifrån andra personer. Är det intressant att få det i ett litet klipp så här, eller ska vi försöka att väva in det i de vanliga avsnitten? Jag tar jättegärna lite feedback på det, såväl positiv som negativt. Jag gillar ärlighet och rakhet i alla lägen. Absolut. Yes. Ja, men det här. Vi får avsluta dagens klipp. Om du skulle gilla detta så ge mig jättegärna en tumme upp. Kommentarer, andra tankar, dela dem jättegärna här nedan. Men tills nästa gång och tills vi har något att fixa och faktiskt trixa med, så säger jag stort tack för att du har tittat och ha det riktigt gött nu. Ha det bra. Hej.